Är det gott, Hugo? Gott med häggendass. Vi hjälper till med tassarna lite kanske. Har din matte gjort med dig, va? Det var inte meningen att du skulle göra så. Hjälp till med tassen då, Hugo. Ja, hjälp till med tassen då. Jaha, är det det han gör? Åh, vad det är gott. Titta. Åh, vad det är gott. Strawberry cheesecake. Gott.